väldigt stökigt nu. Ja, blev det stökigt nu eller? Ja, det vrider över ganska mycket mot det väst. Så vi hamnar bara i stöket bakom bratten. Ja, jag tyckte det var alldeles för långt borta där alltså, men ni har ju fart och erfarenhet så. Nej, men jag var på väg över till bratten och tänkte jag skulle ut till bratten. Jag var liksom, jag vill dit men jag har fel maskin alltså. Jag har haft ett uppehåll på 4 veckor så... Ja, då är det jobbigt. Ja, då är det väldigt jobbigt. Då är det jättejobbigt. Ja, jag fick ju knappt ordning på själv. Men den blåsen jag fick där borta, den var väldigt bra. Men det var den enda som jag fick. Den var väldigt bra. Ja, det var ju minst på 200. Ja, det var på nästan 400. Oj, jäklar. Men den var, alltså i början var det ju så här, men sen så kände jag det här giftet i rumpan, va? Ja. Det är sådana här små saker som gör flyget så roligt. Ja, det är det.